Då tänkte vi att vi skulle i första hand höra vad Östra Huddinges invånare tycker och tänker. Invånarna är viktigast för oss i Drevikepartiet. Därför måste vi fråga dem. Vi har 10 stycken frågor på tavlan här som vi tycker är viktiga. Och okay. Vi skulle vilja ha era synpunkter vad som är viktigast utav de 10. Okej, okay. Absolut. Vi du får fem sådana. Ja, 5 sådana. Ja. Och du får sätta alla på samma om du vill. Okej. Konstgräsplaner. Vi skulle kunna behöva en konstgräsplan till. Det är bra. Jag lyssnar på hur du tänker också samtidigt. Och så den nya planen ska ligga kvar där vid mossen. Och den nya bredvid mossen. Där är överens. Yes. Så ska vi göra. Det tycker jag är en jättebra idé. Elljusbrå längs Dreviken. Det är också bra. Kan man springa. Hundraskåd. Japp, hundraskåda behöver vi också. Det har vi inte. Och sen fler mötesplatser. Vi har ju 1-4-2. Det bör väl räcka. Ja. Infartsparkering. Ja, den i Trångsund har vi en. Det räcker ju inte så va. Här är ju borta. Så det behöver vi också för miljöns skull. Så. Direkt... Du behöver fler hjärtan. Jag behöver fler hjärtan. Jag vill ha alla de här. Direktbuss till Gullmarsplan. Det är också bra. Sommarjobbsgaranti är jätteviktigt. Det behöver vi också. Egen kommun. Yes. Det är jag för också. Jag behöver några hjärtan till här. Här. Lägg upp hela den här där. Har ett hjärta kvar? Ja, ja. Det tycker jag faktiskt. Du får ett bonushjärta också för att du är så tack. Snäll. Seniorbostäder och trygghetsboende, det är väl i min ålder den viktigaste frågan. Ja, hur så kan det vara att föra rättvis politik? Jag fattar inte det.